Jag heter Lisa Risberg, jag är 17 år och jag går på Sinclair, på musik. Och jag är med i år för att mest dra folk. Nästa år så kommer jag vara med och ha ansvar för alla ungdomar som kommer gå i tåget då som vi ska ha. Ska jag tåg här ute alla? Så detta är mer en aktivt retare då, lite så. Ja, vad roligt. Hur kommer det sig att du jobbar med HPQ? Alltså, ja, för mig har det alltid varit en självklarhet att människor ska få vara vilka de än är, så att säga, och kunna känna sig trygga med det. Och jag blev indragen dels för att jag känner folk som är med och arrangerar, och dels för att jag redan varit funktionär på andra. Jag var med på Pride i Göteborg detta året. Så alltså, det är ju liksom en fördel för mig att vara, alltså att jag har varit funktionär då. Alltså, jag kan ju bara utgå från det som mina vänner har berättat. Och jag tycker inte att det verkar funka bra i grundskolan. På gymnasiet det känns som att folk kan mogna till och har lärt sig mycket, även om det såklart sker en, eller mycket förtryck där också. Men typ på högstadiet ser det mycket det här osynliggörandet, liksom att man hyschar ner, speciellt bland lärarna, att man liksom inte ska tala högt om vilken läggning man har, och sen mobbningen då. Att det är liksom, folk har väldigt svårt att förstå vad det innebär att vara queer, vad det innebär att vara trans. Det är många som inte vet vad HBTQ ens betyder. Så det är just det vi vill göra också, liksom att här har vi en HBTQ-festival, kom hit och undra vad det är som pågår liksom. Vi vill upplysa folk. Så man kan ju inte dra alla lärare över ett streck, men jag har hört en del historier om lärare som är liksom särbehandlar, mycket det att de här personerna inte får komma till tals. På sämre betyg, blir ifrågasatta, ja, lite åt det hållet då. Men som sagt, det är inte alla lärare, men en del har jag hört. Jag tycker att det är skitbra. Jag tycker att ju mer mötesplatser man skapar, ju mer plats HBTQ-personer kan ta i det offentliga rummet, desto mer liksom sker den. Alltså jag tänker på att snart kommer den här liksom revolutionen komma, då alla liksom kan bara gå ut och vara vilka de är. Så jag tycker det är bra liksom att det finns jättemånga mötesplatser. Och jag kan komma på flera exempel där man drar ihop liksom transpersoner, homosexuella, killar som är homosexuella, så att man, mycket det. Och sen, jag visste inte ens att RFSL hade ett fik i Trollhättan, men det är ju skitbra, verkligen. Att man låter folk ta plats, så småningom så kommer ju alla kunna ta lika mycket plats överallt. Absolut. Hur tycker du att man ska öka inflytandet för HBTQ-personer, alltså överlag? Alltså, jag tycker att man ska gå från båda hållen så att säga, både från personer som faktiskt är HBTQ och personer som motsätter sig det. Så jag tycker alltså mycket typ utbildning i skolan, bättre sexualundervisning, för att liksom lära alltså typ 10-åringar vad HBTQ faktiskt betyder, vad trans är, för då får man ju förståelse för det hela. Och sen så, som jag sa då, att man faktiskt ger plats till folk som är HBTQ och visar att det är okej att vara homosexuell. Så att man går från båda hållen, kan man säga. Ja. Vad tycker du om så här motsättningar? Alltså så här, folk som är emot HBTQ som förnekar det? Det tycker jag är bullshit. Ja, hur tycker du att man ska bemöta de här personerna? Ja, alltså det gör man väl som man vill. Jag personligen så brukar jag inte orka tjafsa. Jag brukar tänka så här, du är redan förlorad. Och tänka, för att man ödslar ju själv mycket energi på. Jag kan ofta bli arg om någon säger så här, jag hatar invandrare eller jag hatar homosexuella. Då blir jag väldigt arg och går därifrån. Men såklart, om man orkar ta diskussionen så ska man ju göra det. Om man själv vet att man står och har båda fötterna på jorden. Men det är ju väldigt svårt att konfrontera en människa som har de här åsikterna. Så egentligen det är det bara bäst att strunta i det och gå på folk som står och väger på kanten. Alltså, förstår vad jag menar? Det, man ska inte ta på sig ett ansvar. Alltså, det kan bli väldigt tungt i slutändan. Jag tycker det går jävligt långsamt, laget. Vi fick ju lite, jag vet inte om ni fick de här papperna, det var lite fukt av typ HBTQ-personer. Nej, jag vet inte fått dem, men vi kan ha dem också. Ja, men det var ju en del sjuk fakta där. Och man blir ju lite såhär, okej, det är bra att vi gör framsteg. Sådär, men...
man kanske kan satsa lite mer på det. Men när 2014 wake up, nej, jag kan bli lite sån. Men därför tycker jag det är bättre liksom, att man satsar på folket först då, så att det blir ett tryck mot regeringen och lagstiftningen. Så för jag menar, folket är vi som majoriteten, det är vi som kan göra skillnad.